kortfilm Radioaktiva isotoper och joniserande strålning. Jag heter Niklas Darén och är lärare på Hälsingegymnasiet i Bollnäs. Det här är alltså en kortfilm. Men vad menar jag med kortfilmer? Jo, mina kortfilmer är max 10 minuter långa och fokuserar på det viktigaste. Men ni som vill lära er mycket mer bör även se de längre filmerna som jag har gjort. För i de längre filmerna så förklarar jag allting lite utförligare, tar upp lite fler saker och har ofta med flera exempeluppgifter med fullständiga lösningar. Med det sagt så tycker jag vi kör igång den här genomgången. Isotoper och radioaktiva isotoper. Vi börjar med att förklara begreppet isotoper utifrån har glömt bort det. Det är ju så att ett grundämnes atomer kan förekomma i lite olika varianter. Och de varianterna kallas isotoper. Alla isotoper av samma grundämne, de har lika många protoner, alltså samma atomnummer. Skillnaden är att de har olika antal neutroner, alltså olika masstal innebär ju det. Radioaktiva isotoper, det är isotoper som har en energirik och instabil atomkärna. Och den är så pass energirik och instabil så att den kommer med tiden att sönderfalla till en stabilare atomkärna. Och samtidigt så kommer olika typer av joniserande strålning att sändas ut. Joniserande strålning, det är strålning som har förmågan att slå ut elektroner ur atomer och molekyler som den kolliderar med. Och när det försvinner elektroner, om de knuffas iväg, det som blir kvar då, det är ju olika former av joner. Atomjoner eller molekyljoner, alltså laddade partiklar. Det är därför det heter joniserande strålning. Det finns tre vanliga typer av joniserad strålning som avges från radioaktiva isotoper. Dels alfastrålning, då är det en alfapartikel som avges. Och en alfapartikel, det är en partikel som består av två protoner och två neutroner. Sen har vi betastrålning. Då är det en betapartikel som avges. Och en betapartikel, det är en elektron. Sen har vi gammastrålning. Och det är elektromagnetisk strålning. Fotoner. Och de har hög frekvens, eller kort våglängd, det är samma sak. Här har ni en bra bild som visar skillnaden mellan radioaktiva och stabila isotoper och vad som egentligen händer om vi har en radioaktiv isotop. En radioaktiv isotop, den har ju en instabil och energirik atomkärna och den kommer med tiden sönderfalla till en stabil isotop som har en stabil och energifattig atomkärna där alla nukleoner binder till varandra väldigt starkt och bra. Vilket gör att de hålls på plats och energin liksom i hela atomkärnan minskar. När det här sker så kommer joniserande strålning sändas ut. Det kan vara alfastrålning, det kan vara betastrålning, det kan vara gammastrålning. Ofta är en kombination av flera strålningar. Instabila och energirika atomkärnor. Det kan dels vara stora atomkärnor som har alldeles för många repellerande protoner. Alltså som stöter bort varandra och får atomkärnan liksom att inte hålla ihop utan att sönderfalla. Eller så kan det vara atomkärnor som har en icke-optimal fördelning mellan protoner och neutroner. När det gäller stabila och energifattiga atomkärnor, det som kännetecknar dem är att ofta är det då att det är atomkärnor som inte har för många repellerande protoner. Eller att det är atomkärnor som har en optimal fördelning mellan protoner och neutroner. Då tänkte jag fördjupa mig lite grann om alfasönderfall och betasönderfall och vi ska titta på vad som verkligen sker då. Alfasönderfall, det sker om atomkärnan är för stor och innehåller för många protoner. Och som exempel så kan vi ta uran-238 och vi ska kolla här på en atomkärna som sänder ut en alfapartikel. Så här ser ju en alfapartikel ut. De röda ska symbolisera protoner och de blåa ska symbolisera neutroner. Och det är precis det som sker när det gäller alfasönderfall, att en sån här alfapartikel sänds ut. Den här påminner ju om en heliumkärna. Den har samma uppbyggnad och därför kallar man den ofta för heliumkärna också. Så att man kan egentligen använda både begreppet alfapartikel eller heliumkärna.
Men det är i alla fall alfa sönderfall det handlar om. Om vi kollar på uran, den här isotopen av uran, så har den atomnummer 92. Kollar ni i provsystemet så ser ni att det står 92 på uran. Så att alla isotoper av uran har 92 i atomnummer. Masstalet för just den här isotopen är 238. Det här är en instabil radioaktiv isotop. Och den har en tung atomkärna. Det ser man både på atomnumret och totala masstalet här. Det innebär att det finns för mycket protoner som repellerar varandra. Så att det kommer lossna en alfapartikel. Och om det försvinner en alfapartikel, då försvinner ju två stycken protoner. Och då ser vi här. Atomnumret går från 92 till att bli 90. Sen försvinner ju också två neutroner, så att total antal kärnpartiklar som försvinner från atomkärnan, det är fyra stycken. Så att masstalet går från 238 till att bli 234. Så fyra kärnpartiklar försvinner, och av dem så är det två protoner som försvinner. Så att det här blir det nya atomnumret, det blir det nya masstalet. Och kollar ni i periodiska systemet så står det inte längre uran. 90, det är ju samma sak som thorium, förkortas TH. Det där A står för alfapartikel då. Och betasunderfall, det sker om förhållandet mellan protoner och neutroner inte är optimalt. Den vanligaste formen av betasunderfall, och som jag kommer prata om i den här filmen, det innebär att en neutron omvandlas till en proton, en elektron och en antineutrino. För att ni ska förstå det här bättre så tar vi ett exempel med kol-14. Kol-14 är en radioaktiv isotop, men den har ingen stor atomkärna. Så att anledningen till att den är radioaktiv har ingenting att göra med att den har för mycket protoner som repellerar varandra. Utan den är radioaktiv på grund av att den har en ojämn och icke-optimal fördelning av protoner och neutroner. Så kollar vi här, så har den 6 protoner och 14 minus 6, den har alltså 8 neutroner. Så att den har 2 neutroner mer än protoner. Och det leder till att vi får en instabil atomkärna. Och det som sker då är att en neutron kan omvandlas till en proton och en elektron. Vi kollar på bilden här. Här har vi en neutron som omvandlas till en proton och en elektron, och den här tredje partikeln då, en antineutrino. Elektronen, den skjuts iväg som ett pistolskott från atomkärnan, så att det är själva betastrålningen, eller det är själva betapartikeln då. Protonen, den stannar kvar. Så att det blir ingen förändring i atomkärnan när det gäller antal kärnpartiklar. Och det är därför det står 14 här på masstalet. Masstalet är 14 innan. Och efter är också 14. Det har inte skett någon förändring när det gäller totala antal kärnpartiklar. Utan skillnaden är att vi först hade 6 protoner. Men efter betasunderfallet så har vi 7 protoner. Det har tillkommit en proton. Halveringstid är en tid det tar tills enbart halva mängden, alltså 50% av den radioaktiva isotopen finns kvar. Vi kan ta den radioaktiva isotopen kol-14. Den har en halveringstid på 5730 år. Det betyder att efter 5730 år så finns bara halva mängden kvar, oavsett hur stor mängden var från början. Resten har då omvandlats till isotopen kväve-14. Vi kan ta det här diagrammet som exempel. Om vi till exempel tänker oss att vi har 24 gram kol-14 efter 5730 år, då återstår det bara 12 gram. X-axeln här visar tiden. Det där betyder att det har gått en halveringstid. Det var allt för den här gången. Här har ni en länk till en mer omfattande film inom samma område. Så vill ni lära er mer och förstå det här ännu bättre, så klicka in på den och kolla lite extra. Ja, och vill ni ta del av alla filmer som jag har gjort, så kan ni gå in på någon av mina två YouTube-kanaler.